Sveriges tidigare statsminister Torbjörn Fälldin har avlidit. Han somnade in i sitt hem på lördagskvällen, rapporterar SVT. Torbjörn Fälldin har haft problem med hälsan under de senaste åren. Han har bland annat vårdats för kärlkramp, lunginflammation och yrsel. Och i december lades han in på sjukhus för influensa. Hans son Niklas Fälldin säger till Aftonbladet att hans pappa varit sjuk länge och att åldern nu tagit ut sin rätt. Vi vill underlätta för människorna. Fälldin var Centerpartiets ledare i 14 år, mellan 1971 och 1985. Han hyllas idag av Centerns nuvarande partiledare Annie Lööf, både i ett uttalande och i en bild på Instagram. Annie Lööf beskriver Torbjörn Fälldin som en sann förebild och ikon. Hon skriver att hon känner stor sorg över hans bortgång, men också stolthet när hon tittar tillbaka över hans imponerande livsgärning. Torbjörn Fälldin blev 1976 Sveriges första borgerliga statsminister på över 40 år. Och ledde Sverige fram till 1978 och sen igen 1979 till 1982. Nyligen öppnades hans privata arkiv för allmänheten. Och Fälldin var själv på plats när landsarkivet öppnades i Härnösand. Liksom Annie Lööf, som också passade på att gratta honom på 90-årsdagen. Torbjörn Fälldin fick 3 månader till i livet innan han gick bort. Han sörjs nu av sin fru Solveig och deras 3 barn med familjer. Sonen Niklas säger till Aftonbladet att familjen är i stor sorg och att de har samlats för att stötta varandra under den tunga tiden.